Okej, Bengt Rosqvist. Varför hänger det BH över gågatan i Trelleborg? Det är för att uppmärksamma Rosa bandet. Vi har haft en stor insamling i Trelleborg. Och vi har samlat in BH för att vi får företag som sponsrar per BH så vi får in pengar den vägen. Hur många har ni samlat in så här långt? 1434 stycken. Och det var ungefär så många som ni hade räknat med? Vi hade hoppats på 1000, så det slog med förväntningarna med stort. På vilket sätt kommer det här ge pengar till Rosa bandet? Det blir ju det att de företag som har sponsrat per BH, de betalar per BH och därav så får vi in pengar till kontot som kan tänka till Rosa bandet. Den här kampanjen har pågått hela veckan. Hur kommer den avslutas nu då? Den avslutas med en stor aktion på lördag på Rådhusplatsen. Så att vi har aktion på tavlor som lokala kändisar har målat. Plus lite företagspaket som företag har skickat.